Hej och välkommen ut i skogen. Jag heter Thomas och jag är lite grann av en skogsgeek. Och idag ska du få följa med mig till Skålbystugan som ligger längs Bruksleden i Västmanlands län i höjd med Skultuna. För att komma till Skålbystugan så kör man norrut från Västerås mot Skultuna och svänger vänster vid Skultuna kyrka. Så fortsätter man ett par kilometer tills man kommer förbi någonting som heter Björngården. Sen kommer man till ett ställe där Bruksleden passerar landsvägen. Och intill där finns en liten parkeringsficka där man kan ställa bilen och gå över vägen på södra sidan och sen fortsätta Bruksleden cirka en kvart. Så kommer man fram till stugan. Tyvärr så har man under de senaste 10 åren avverkat rätt mycket skog i området, så att det är lite tråkig väg fram. Det är lerigt och det är blött för det mesta. Det är en fyrbäddsstuga. Det finns en öppen spis, det finns bord och stolar och bäddarna har till och med madrasser. Och så här ser det ut i den här stugan i alla fall, och det går ju att sova här. De här galonmadrasserna är ju isolerade och det blir nog ganska varmt om man får igång den här kaminen. Det är skönt. Det är skönt. Ja, det är skönt. Ja, det är skönt. Ja, sånt där ska man inte elda. Det finns ju någon som inte fattar liksom hur det funkar. Det är så tråkigt att komma ut i såna här ställen. Det ligger fullt med skit ute på nere vid dasset. Och det är... Ja, här låg det tidigare några gamla PET-flaskor och aluminiumburkar. Och... Det finns inte mycket ved runt omkring här, det är ju mest kalhyggen och allting ligger på backen och är liksom blött. Men om man går norr, väst, om man går i västlig riktning ut på ett kalhygge, då finns det ganska mycket av vindfällen och yngre, lite mindre gran, vad heter det? Granstammar som man liksom har avverkat. Som ligger och bara väntar på att få ved. Så kom ni hit och besöker den här stugan, så gå västerut. Och har ni riktigt tur så hittar ni den naturliga källan som finns här.
Nu har de avverkat så mycket sedan jag var här sist, så jag hittar faktiskt inte stigen dit. Det finns en naturlig källa med en sån här betongtrumma runt. Om de inte har kört sönder den under avverkningen. Sist jag var här då fanns det ett lock på den källan. Men nu vet jag 17 vad den är. Hur den kan te sig idag. Och då var det faktiskt, då var det lite löv och lite grejer i källan, men det gick att ticka. Det var klart och det var svinkallt och ja, helt drickbart. Så är ni här någon gång så testa. Vi provar den här igen nu för att den funkar riktigt bra. Det är en sprit, en alkoholtändsticka. Så på den här så finns det en sån här, vad kallar man den för? Ja, men det är som ett vanligt tändstål fast det sitter lite ludd längst ut på den här. Så man drar den här, den är lite bemängd med sån här tändbar bensin. Så. Och den kommer ju brinna ända tills bränslet tar slut. Vänta med att stoppa tillbaka den här tills glöden har slocknat, annars blir det karbon igen. Se om det tar sig. Det är ganska varmt ute, men sist jag var här på vintern då eldade vi så att flugorna vaknade i väggarna, så till slut så hade vi det var rena cirkusen här inne. Det var så mycket flugor här inne att det var knappt. Det är knappt att vara inne. Men nu tror jag inte vi ska elda så mycket. Det är ingen som har städat här på länge. Så man får nu göra ett litet ryck här. Och bidra till trivsel och ordning. Alldeles i närheten av stugan så har jag gömt en geocache. Jag hade fått indikationer på att loggboken tydligen var blöt och full, så att jag köpte en ny bok. Tyvärr så var den lite för stor, så att då fick jag klyva den på mitten helt enkelt. Den ena halvan åkte in i burken och den andra delen la jag in i stugan. Det finns alltid behov av lite anteckningsmaterial och ritblock för ungar och annat. Är du sugen på att veta mer om geocaching, då kan du titta på länken i beskrivningen nedan och där får du också en länk till min cache som ligger i närheten av Skålbystugan. Det var allt för den här gången i det här första avsnittet om stugor och vindskydd i Västmanland. Vill du få mer tips från mig så se till att prenumerera och likea den här videon om du tyckte det var bra. Så hörs vi nästa gång.